En av mina favoriter i Bibeln är Nikodemos. En man som söker sig till Jesus, ibland i skydd av natten för att inte bli sedd av andra. Kanske finns det Nikodemusar i vår egen tid, också sådana som följer kyrkan över nätet. I den bibelberättelse som vi får lyssna till på söndag så kommer vi in i ett samtal för och emot Jesus. Ett samtal som blir som det kan bli, häftigt och onyanserat. Då träder Nikodemus fram, inte som en öppen bekännare av Jesus, utan som en som efterfrågar fakta och tankereda. Han säger, inte dömer väl vår lag någon utan att man först har hört honom och tagit reda på vad han gör. I en tid av fördomar, rykten och tvärsäkra uttalanden så har Nikodemus något att lära oss alla om saklighet och att det till en intellektuell hederlighet hör att inte återge någon annans uppfattning på ett sätt som vederbörande inte kan känna igen sig i. Det är också viktigt att vi inte beskriver andras tankar på ett för dem främmande sätt, liksom vi själva inte önskar att bli karikerade. Den inställningen är väsentlig när vi som kristna möter företrädare för andra religioner. Och jag välkomnar ytterligare någon som vill att vara med på den interreligiösa klimatdag som kommer att hållas på lördag på församlingshemmet Munken. På söndag heter söndagen sexagesima, alltså 60-söndagen, 60 dagar före påsk ungefär, eller reformationsdagen. Och temat för denna dagen är det levande ordet. Och på det temat predikar Josef Edebol vid mässorna i Mariakyrkan och eftermiddagsgudstjänsten i Haga. Och i högmässan sjunger församlingskören. Också om Bibeln kan Nikodemus ord vara vägledande. Inte avfärda den utan att man själv har försökt läst och försökt förstå vad som faktiskt sägs. Det finns många som sökt och förstå och kommit att uppfatta Bibeln som ett ord från Gud. Och att förstå något om vad Guds ord faktiskt säger, det är något man också kan få hjälp med av andra. Det är mycket det vi sysslar med i kyrkan. På askonsdagen, den 2 mars, så startar en kurs om kristen tro i församlingen. Och den ges varje onsdag kväll fram till påsk. Och den vill vara en hjälp för oss att tillsammans förstå vad Bibeln säger och vad kristen tro går ut på. Det vore roligt, tycker jag som leder den kursen, att få prata med dig om just detta. Jag önskar dig nu en trevlig helg. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.